väldigt förtjust i den här flickan med flätan där. Hon står nere på golvet. Ja, det här är mitt bonusbarnbarn och hon är nu, är hon 16, Göran? Ja. Vi ska åka och hälsa på dem snart. Och det här är en sån här härlig tjej som när hon var liten lekte, förlorade sig i leken. Mm. Anna, det här träbiten skulle kunna bli en bondgård. Ska vi göra det? Mycket fantasi och ni vet det där, alltså konst handlar ju om att vara i det där mellanrummet mellan det inre och det yttre. Fantasins värld som är så viktig för oss människor. Och barnens lek är så viktig. Att få förlora sig i ögonblicket, vara i det flowet när allt annat försvinner. Så när hon satt här nere i köket och ljuset strålade så vackert i hennes fantastiska hår. Och hon var helt absorberad av att det var egentligen att rita, tror jag. Så sa jag, sitt still så där, vänta, jag måste ta lite bilder. Och sen hade jag flera foton som jag utgick från och gjorde den här. Men vad gör hon? Hon sitter och syr, ja. Syr i en duk där som väckar sig. Hon drar faktiskt ihop sin egen tavla lite grann där också. En liten surrealistisk vändning där. Thank you.